Roa Hansen är en känslomänniska som drivs av mötet med människor. Han säger själv att han är en vanlig fotbollskille som har fått chansen att leva sin dröm. Att arbeta med fotboll. Roa har förmåga att få laget med sig. Får jag följa med? Och när han går in som tränare i ett lag brukar laget år två ligga i toppen av serien. Glädjen i vinsten och framgången är en viktig drivkraft. Och när det går dåligt är han duktig på att lappa ihop laget och få dem att prestera bättre nästa gång. Maja Ivarsson i The Sounds har med sin personlighet och avskalade ärlighet förbluffat tv-publiken i Så mycket bättre och radiolyssnarna i Sommar i P1. Hej, Jenny. Maja har under året vänt ut och in på sig själv på ett enormt personligt sätt som inte lämnat någon oberörd. Vi som bor här är lite hemmablinda och tycker att Maja är en cool rocksångerska när hon i själva verket är en världsartist från Helsingborg som frontar ett av de riktigt stora banden. Lyssnad, kamera, ljud, tagning! Gabriella Pichler knockade hela filmbranschen med sin långfilmsdebut Äta, sova, dö. Filmen har blivit en sensation internationellt och den har rosats med många stora priser. Men det bästa av allt är att den är inspelad i några av de små kommunerna i Helsingborgsregionen och att flera av skådespelarna är hemmahörande här. På så vis är Gabriella Pichler en självklar ambassadör för regionen.